Bonjour! Nu ska vi gå igenom passé composé när det gäller oregelbundna verb. Och då är det de oregelbundna verben som böjs med avoir. Alltså kommer vi gå igenom passé composé som ju är en dåtidsform i franskan. Och med avoir, för man kan ju även böja med être som ni vet. Så, och det gäller alltså oregelbundna verb. Sådana verb som inte följer något visst mönster. Jag kommer att göra en lista här med de vanligaste verben, vad de heter i participform och hur det blir i passé composé. Jag börjar med avoir. Avoir heter u i participform. Så avoir heter u och om man nu då ska sätta det i passé composé så blir det j'ai eu som då betyder jag har haft eller jag hade. Nästa kommer être, att vara. Det heter été, precis som ordet sommar, men det är ju inte det handlar om här, utan det är ju jag har varit. Så j'ai été, som då betyder som sagt jag har varit. Oj. Eller jag var, kan det också vara. Därefter kommer faire. Och faire heter fait i particip. Och då blir det, vi kan ta tu nu då. Så tu as fait. Du har gjort. Eller du gjorde. Boire betyder ju att dricka. Och det heter bu. Så boire, bu. Du har druckit en god Coca-Cola till exempel. Tu as bu. Du har druckit, och vad det nu kan vara man vill säga. Du drack ett stort glas vatten. Lire, läsa. Och lire heter lu, en liknande som ni ser. Om vi tar han har läst en bra bok till exempel. Il a lu. Han har läst. Eller han läste. Sen kommer dire. Och dire betyder ju att säga. Och det heter di. Där skulle man kunna tro att det skulle heta du. Men det gör det inte. Utan det heter di. Och han har sagt. Il a dit. Alltså, han har sagt. Eller han sa. Vad det nu var. Voir betyder ju att se. Och heter vu. Om vi då tar att hon har sett. Elle a vu. Hon har sett. Eller
hon såg. Vouloir är också ett vanligt verb. Vouloir betyder ju att vilja. Och vouloir heter voulu. Och hon har velat göra många saker i sitt liv, till exempel. Elle a voulu. Hon har velat. Eller hon ville. Efter vouloir tar vi pouvoir. Lite liknande verb. Men det heter inte pourvu utan det heter pu faktiskt. Så om vi då ska ta vi har kunnat. Nous avons pu. Vi har kunnat. Eller vi kunde. Sen har vi prendre. Och prendre betyder ju ta. Och det heter prix. Där kan man nästan tänka att han har tagit ett pris. För att komma ihåg prix. Man hör inte s när man uttalar det. Nous avons pris. Är ju då vi har tagit. Eller vi tog. Sen har vi ett verb som heter mettre. Det här verbet betyder både sätta, ställa, lägga, men även att man tar på sig, till exempel tar på sig en tröja. Man kan säga att det är lite som engelskans put, som också betyder sätta, ställa, lägga. Och där man också kan använda det när man pratar om att ta på sig någonting. Participformen är mi för mettre. Om vi då tar ni tog på er en tröja till exempel eller ni ställde. Så blir det vous avez mis un pull till exempel. Ni har tagit på er. Eller ni har ställt, ni har lagt. Kan det också vara då. Ni tog på er. Så. Sen kommer écrire. Och écrire betyder ju skriva. Och i participformen så heter det écrit med T på slutet. Ni har skrivit många gånger till mig till exempel. Vous avez écrit. Ni har skrivit. Kan också betyda, om man säger igår skrev ni. Ni skrev. Connaître. Betyder ju att känna. Att man till exempel känner någon. Och det heter connu i participformen. Och då blir till exempel de har känt många vänner i sina dagar till exempel. Ils ont connu. De har känt. Eller de kände. Och det är att man känner någon. Croire betyder ju att tro. Och
till exempel, jag tror att. Je crois que. Väldigt vanligt uttryck. Men i dåtid blir det då cru. Jag har trott. Som vi säger då. Ils ont cru. Så blir det de har trott. Att de skulle vinna till exempel. Eller då säger man kanske ännu hellre de trodde att de skulle vinna. Sista blir savoir. Savoir betyder att veta och heter su i participform. De har vetat, eller de visste, blir då, nu tog jag femininformen, elles ont su. De har vetat det länge till exempel. Eller de visste om det. Så där har ni några av de vanligaste verben och deras participformer. Hur man gör när man sätter det i passé composé avoir. Då så. À bientôt!